Men god morgon, eller god dag, eller god eftermiddag. För mig är det morgon. Och i denna videon ska vi åka tåg. Så vänta på det, så kommer vi till tågstationen snart. Så välkomna på en dag i Uzbekistan. En tågdag i Uzbekistan. Nu ska jag åka från Tashkent. Huvudstaden till något som heter Samarkand, tror jag. Det ska vara en stor turisthubb. Jag ska till nu. Ja, det blir en spännande dag. De vet ju hur man gör tågstationer i det här landet. Ja, man ska alltså ta sig igenom det här som på flygplatserna. De scannar väskorna. Nu är vi inne på området för tågstationen. Ska vi se om vi kan hitta det här tåg. Jag har faktiskt fuskat lite och köpt på något som heter 12 Asia to go. En väldigt bra app. Men det är ju lite dyrare än om man skulle köpa den direkt här. Men av ren lathet så har jag använt det idag. Kommer nog göra det. Det är lite där man ska ta sig, köpa biljetter och så ska man ta sig tillbaka. Och det orkar man inte. Men här har vi tågstationen. Oj, mig alltså. Ja, då har vi kommit in här. Första klass som sagt. Toan är låst. Men här har vi. Vad får man? Vatten. Tidning. Sittplats. Ja. Här ska vi klara mig i 3 timmar, tror jag. Ja, vi får se vad som erbjuds. Vatten, tidning, inget uttag. Det är lite, ja, lite B. Annars väldigt lyxigt, väldigt gött. Skillnad på bussarna man åkte på den här resan. De bussarna i Nepal var riktigt goda. Men vägarna var ju, det var som åka berg- och dalbana. Men välkomna till första tågresan i Uzbekistan. Vi får se vad som händer på tåget. Tror inte det händer så mycket. Tummen upp. Fortsättning följer. Thank you.
Ja, jag har tagit mig till restaurangvagnen. Köpt mig lite iced tea. Och några, vad ska man kalla dem här då? Ja, jag vet inte. Droger. Typ. Det var säkert något bättre namn. Men... ja. Smördegsdroger kanske. Mm. Skål. Yes, det här var restaurangvagnen. Nu går vi tillbaka till mitt lilla krypin. Ska vi gå tillbaka till första klass nu? Och här har vi andra klass. Också ganska helt okej. Skulle jag säga. Men inte som första klass. Men man överlever här också. Några timmar. Men varför köpte jag första klass på det här tåget då? Ja, jag vet ju inte riktigt. Bara blev så! Bara blev så! Jag vill att brästa ut. Ja, nu är vi klara här. Första tågresan i Centralasien är avklarad. Det var väldigt smidigt, väldigt härligt. Nu är klockan ungefär 12:30. Och varmt och gött är det. Nu är det bara att ta sig till ett boende. Så häng med, fortsättning följer. No, thank you. You want to sit too? No, it's okay. Thank you. Ja, jag försöker komma underfund med hur lokaltrafiken fungerar. Så därför vill jag inte ta taxi, men jag vet inte, det fanns ju spårvagnar och grejer, men ja, men nu har jag gått igenom någon marknad där. Fortsättning följer. Vart vi hamnar, om vi går över vägen eller om jag hittar någon typ av lokaltrafik, alltså spårvagn, tunnelbana, jag tror inte tunnelbana, spårvagn kanske, någon buss. Här har vi bakerier. Fortsättning följer så tack.
Tada! Hittat vandrarhem. Och nu är det matjakt igen. Klockan är faktiskt 3, så jag har inte käkat på några timmar. Käkar de där förra pirogerna för några... Det var ganska länge sedan nu. Men kontrast bara. Ja. Ska vi hitta någonting att käka här? Se vad det finns. Han skulle väl ta en sån här lokalrestaurang. Men ja. Det var den här lilla vloggen till ända igen. Vi bara mosa på här nu. Här har vi en restaurang. Men jag får tacka för att ni har tittat. Så ses vi i nästa video. Är vi nog här. Inte här, men vi är i denna staden. Samarkand eller något. Och ja, det är väl massa, vet inte vad, man ska kolla på. Massa gamla byggnader, tror jag. Så det här blir nästa. Det blir nästa vlogg. Så, men nu blir det mat. Tack för att ni tittat, vi ses. Ha det bra, hej! Thank you.